Avsnitt 268. 268. Bingo! Bingo! And we're back. And we have a guest. Ja, och vi har inte... Alltså vi har ju varit väldigt så att vi har en gäst i den här podden. Ja. Och det har ju varit NyhetsJonas. Ja. Mm. Och nu har vi då tagit in en ny gäst som vi är oerhört stolta över att presentera. Vi har valt att utöka vår gästlista med 100%. Ja. Och det är... Faro Groot! Sveriges mest välfakturerade skratt. Ah. Men alltså, det är ju... om vi ska vara helt ärliga och bara liksom lägga korten på bordet, så var det väl mer eller mindre jag som bad att få med. Och ni, efter många, ja så var det. Och Carina har varit duktig på att säga vad man i Dalarna säger, mota Olle i grind. Hon har sagt, ja, den tiden kommer. Sofia har sagt, paradrätten, du är inte där än. Faro, om någon lämnar återbud, då kommer vi kanske ringa. Och det gjorde vi en gång. Det gjorde ni en gång. Och då var det så underbart. Kalle Möller ringde och skulle försöka sälja in det. Det var samma dag typ. Har du lust att släppa allt du har och bara komma? Det var nog dagen innan. Jag hade lust att göra det. Ja, jag förstår. Men jag är, välkommen till podden. Och jag är ju, som ni då förstår, helt oerhört glad att vara här. Ja, men alltså, jag känner mig lite pirrig. Ja, men... Jag har ju en väldigt så här, liksom, ambivalent relation till er. Framförallt er två i grupp. Det kan vi prata mer om. Jag tänker absolut att vi måste prata om hur vi känner varandra. Ja. Men också för att det ska ju verkligen sägas att vi är jätteglada att du är här. Ja. Alltså, vi tycker ju om dig, alltså på riktigt. Alltså, det är inte bara som vi säger. Men det där är liksom, jag ska bara säga en sak. I liksom handbok kapitel 1a, mobbande tjejer 9b. Så när man ska försöka övertyga någon om att man tycker om den. Alltså vi vill bara säga till dig, Farah, att vi tycker om dig. Det gör vi. Oavsett vad folk säger och så. Så vi gör det. Ja. Och du kommer säkert läsa mycket på sociala medier och så om vad vi har sagt om dig. Men det är inte sant. Man bara, okej. Du ska försöka övertyga mig om att du tycker om mig. Jag bara. Du jobbar ju mycket med den här. Alltså det är ju lite som, ibland i din värld. Mm. Så är det ju lite som vi är kvar i det här 9B. Ja. Och då, och då vill jag bara säga att det är på riktigt så att vi är inte det när vi tycker på riktigt om dig. Men alltså, även det... vad vi har skrivit på sociala medier här innan, såklart. Trots vad det står i flash-kontrollen. Men grejen är, det där för mig är... Alltså jag tänker att det är grunden till min, om man nu skulle kalla mig för comedian, eller man ska säga, att liksom, att hela tiden närma sig... Alltså att hela tiden... Mörket. Ja, men gud, nu låter det pretentiöst. Men jag menar allvar. Att här, jag har ju superbra självförtroende. Mm. Och liksom totalt sargad självkänsla. Det är som att jag hela tiden tror att så här... Menar, jag och Sofia hade en episod precis här innan vi började. Mm. Som rörde en känslosam sak. Mm. Sofia bara, men vad kul liksom. Jag tror att det kommer gå bra. Och jag bara... Nej! Och direkt målade upp ett djävulscenario. Alltså, det kommer inte. Nej, men säg bara... Sanningen, jag kan ta den, Sofia. Och du bara, nej men jag vet inte det, nej jag har inget att säga. Det är läskigt för dig att höra guld och gröna skogar, för då tror du direkt att det kommer gå åt helvete. Men faktiskt. Men då säger vi bara, nu när vi gör det här tillsammans, när du är med i det här avsnittet, så kommer det vara guld och gröna skogar. Här, detta heter ett safe room. Ja, eller om du föredrar det, mörker, om du får dig att känna dig trygg. Mm. Vilket oväntat poddinslag om jag är gäst i Dalén och... Helt far och hör. Han vet inte ens om... Jag tror inte han vet... Vad heter hon efter? Carolina Widerström! Ja. Widerström Dalén. Ja. Om hon är med i Widerström Dalén-podden och det blir en podd om mörker. Men... Nej, men alltså, det ska det inte bli. Det ska det inte bli. För vi måste... Alltså min liksom, tanke är ju också att få belysa... Vad som faktiskt förenade oss tre. Ja, och det är där vi kanske ska börja lite. Ja, vill du börja berätta om ditt missbruk? Jag menar, det är ju så här, det är därför vi är här idag. Jag jobbar ju på Mix Megapol, Gry Forssell med vänner, Sveriges största morgonshow. Alltså verkligen. Bäst musik just nu. Nej. Nej, utan vi blandar dagens hits med det bästa från igår. Nej, nej. Det är ju gamla... Den bästa blandningen av gamla och nya låtar. Och du säger gamla. Det är den perfekta mixen. Den perfekta. Ah. Det är det här vi är, va? Det är vi tre, en gottepåse. Ja. Och då är ju Faro en av våra stående vänner. Alltså du är en vän till programmet. Ja. Du är på plats där kanske varannan vecka. Ja, något sånt. I bästa fall. Ja, i bästa fall. I bästa fall. I samma... Jag ligger på. och ibland så är det var tredje. Men ofta här, i bästa fall varannan vecka. Ja. Men då var det ju det här fantastiska. Och detta har vi ju berättat om i podden. För nu är det ju ganska länge sedan. Kanske det längsta avsnittet någonsin.
Ja, så var det faktiskt. Men det var också den längsta dagen i mitt och Sofia Dalléns liv. Ja, precis. Så därför krävde det också en väldigt lång podd. Ja. Det var ju podden då som heter... Vasaloppet special. Just det. Jag visste inte om att Vasaloppet hade en hymn förrän du spelade den när vi rullade över en sån här... höjd och såg en stad som heter... Rullade över en höjd. När vi såg Rättvik. Ja, torna upp sig vid Siljans strand och Långbryggan. Ja, då fälldes en tår. Jo, men där är ju så fint. Och jag menar, då också för våra lyssnare ska ju veta det för att du... För jag är från Borlänge. Mm. Så du har ju också en äkta kärlek till Dalarna på ett sätt. Ja, alltså det finns ju få grejer jag är mer stolt över i hela mitt liv än att i mitt pass står det inte birthplace Falun, det står birthplace Stora Tuna. Mm. Och Stora Tuna, det är alltså Dalaslätten, det är det finaste området i hela Dalarna. Mm. Utanför Borlänge breder Tunaslätten ut sig, Stora Tunaslätten. Ja, det är underbart. Och jag älskar när dialekten kommer fram på sitt verkliga sätt. Ja, när den är helt okonstlad. Ja, Jag är lite, alltså, grejen är, jag tänker att... Jag tänker att jag pratar dalmål. Hela tiden? Ja, Jo, men alltså du har någon liten touch, men det är absolut inte så som det är när du liksom... Är på Vasaloppet. Ja, när du anstänger. För jag menar, när vi då åkte in... Ja. Vi åkte in i Dalarna. Ja. Kan vi bara börja med... Bara börja med så här. Det som var spännande, en sak som jag tycker ändå är spännande. Mm. Jag måste bara säga min första take. Det var ju att så här, för det första, jag är ju väldigt, väldigt svag för Carolina Widerström. Ja, för det vill jag också påpeka. Det är helt oironiskt. Det är någonting som jag bara... Oh, du har använt ordet besatt. Så här, jag är besatt av dig, så rycker du i henne och sånt. Rycker i hennes kläder. Jag vet. Och jag kan få så här panik när vi sänder. Att jag måste hoppa fram och bita henne. Att jag liksom... jag blir så här... Men vad är det för något som du känner? Jag vet inte. Nej, men det är så mycket som händer i mig. Det påminner om så mycket. Jag vet inte om det är min egen mamma kanske. Och någon tjej jag var kär i när jag var liten. Det är så mycket olika känslor. Allting samtidigt. Carolina ser ut som när man var barn och hade idé om vad en söt tjej var. Men jag tänker att de så här, om du skulle visa dig, om man skulle visa dig för så här en årskurs två. Uh-huh. Och killarna skulle säga, tycker ni hon är söt? Då hade alla killar i årskurs två bara... Ja, hon var söt. Nej, men gud, det är ju alldeles för snällt. Nej, men... Jo, men så var det. Och då var det så här. Vilken komplimang. Sen förenas jag, och Carolina i det här nevrotiska som är väldigt härligt med Carolina. Alla telefonsamtal som kort bara ska avstöka någonting, till exempel. Vilken tid ska vi hämtas upp? Det slutar ungefär på 45 minuter, en timme. Så här. Jag vill bara säga nu för oss att vi bara vet om det. Och då uppstod den här episoden då, liksom, när det var bestämt att jag skulle rapportera då sända Vasaloppet. Ja, för det kanske vi ska göra som ett instick på att det var ju det som hände sen, att vi tre, vi var ju på Vasaloppet tillsammans. Och då ringer Carolina mig bara, Sofia vill följa med också. Ah. Liksom, och hon är min vän och grejen är, det kommer ju bli väldigt mycket tid som ni spenderar. Och då hade du och jag aldrig någonsin träffat. Nej. Jag tror faktiskt inte vi hade Nej, vi hade inte det. Och det var så, ni kommer spela jättemycket tid med varandra, men jag tror att det kommer gå jättebra, men hur känns det här för dig? Och hur, du vet, man skulle gå igenom alla olika känslor, stöd, tänkbara scenarier som kunde uppstå. Ja. Och är det så att Sofia hoppar fram och biter emot ansiktet, så bara ryggar bakåt. Ja, backa långsamt ut i rummet. Ja, så det första som händer, det är faktiskt att jag ska hämta upp Sofia själv. Du kommer ju till Alvik. Ja, men då fick vi en liten så. Och då får vi den där stunden. Ja, för det var viktigt för dig att vi skulle hämta upp Carolina i Årsta. Ja. Ja, men grejen var så här, att då var det love at first sight. För att du har en förmåga som jag värdesätter enormt högt. Och det är när man har en genuin social ability. Alltså när man, så här, när man ska göra någonting och man kliver in i det själv känslosamt. Okej, det här är awkward för mig, det är awkward för han. Nu tar vi båda ansvar och tar varandra i hand och bara, hej faro, här är jag. Utklädd ukrainska flaggan. Där är du. Det här blir kul. Right? Ja, vi var blå och gul. Ja. Och du var så ren och din bil var så fräsch och du doftade så gott. Och du hade inga porer. Alltså det var så här... Jag hade bara sett honom på bild, så att det var verkligen så här. Mina killkompisar säger ju alltid att min bil ser ut som en klassisk mördarbil, för att den är så här kliniskt städad. Inte ett den doftar liksom klor nästan in i bilen. Men tvättar du din, alltså städar du bilen varje dag? Ja, det gör jag mig väldigt straight. Jag älskar den där bilen. Jag är besatt av städaren. det är det som gör dig straight. Ja, om det är något. Älskar sin bil. Jag har 0,5%. Men sen var det en resa upp till Sälen.
För det är där du börjar. Vi börjar första timmen. Vi kan verkligen dra det i breda penseldrag också. Kan vi också göra. Det kan vi också göra. Nej, vi kommer behöva kanske ta det lite bredare. Så vi lämnar Alvik. Och styr kosan mot lilla Årsta. Då när man kommer till Sälen. För en sak som jag är så fascinerad av med just här Stockholmssälen. Är att jag tror att alla som bor i Stockholm, och alla som lyssnar på den här podden, skulle mellan tummen och pekfingret gissa att det är en resa på 3 timmar. Ja, men 3 timmar. Jag tror att det är dryga 3 timmar. Det är bara att det är liksom 3 timmar till Bålänge. Sen är det 2 timmar till. Det är ju en sån jävulsresa. Det är som om man... Jag minns det som att vi åkte ganska tidigt på förmiddagen och kom fram så här 12 på natten. Typ, som... Jag minns att vi kom hem sent och det var så här... Och... Nej, för när vi hade fotoshoot vid den här dalahästen var det fortfarande sol. Och vi åt lunch där på den här restaurangen. Och sen skulle vi hämta ut hennes nummerlapp. Ja, det var sol och blå himmel. Och det var fortfarande så här på dagen. Du kanske tänker på när vi körde hem. Men då var vi i Mora. Det var i Mora. Ja, det var i Mora. Det var inte i Sälen. Nej. Sen var det ju en bit att åka till att komma till Mora. Det var ju en resa. Ja, det var det ju. Det är verkligen oviktigt med körschemat egentligen. Ja, faktiskt. Va? Men det var ju också så att under den här dagen så lärde vi ju känna varandra. Alltså ni för allt. Men en sak ska jag säga dig, Carina. Uh-huh. Du kommer aldrig i ditt liv få en bättre bästis än Sofia Dahlén. Nej, och det är alltså någon som var beredd på att bara, jag ska ge... Hade du skrikit från spåret, jag behöver en njure, då hade hon bara, ge mig en morakniv och ge mig den nu. Carolina behöver en njure och det är per omgående. Ja, men det var en gång jag kände mig dålig. För vi, då var vi... Ja, det är inte ofta du. Men ibland. Samma gång. Alltså, det var det här sista stoppet. När vi halkade... När vi halkade runt och såg jättesnygga typ holländare eller någonting. Och sen kommer hon. Och vi är så jävla glada då. Vi vill bara ta bilder med henne och skrika. 100%. Och då gråter ju hon. Hon gråter men vi märker ju ingenting. Nej. Vi bara tar bilder och skriker och hoppar och halkar typ. Och sen... Men jag hade också väldigt snabba glasögon på mig. Ja. Men det är också så här, när man är i... För min upplevelse var att vi mött, alltså det var ju verkligen häftigt. Jag kan ju vara till exempel så här, när jag, nu ska jag säga det här ödmjukt, men när jag jobbar med TV så kan jag vara så här fascinerad. Ja, men gud, eller, nu börjar ni direkt nej, bara. Nej. Vi eller aldrig. Jag tänker att vi absolut ska berätta för våra lyssnare också lite. När man har programlet till exempel. Alltså, och haft har inte vänt och hunnit göra än. Nej, för vi är fortfarande kvar i Alvik. Ja, men vi är i Alvik i den rena bilen. Men det vi kan säga är att Faro jobbar ju då, som jag sa innan då, på radio med mig. Men sen så är du ju också en tv-personlighet. TV-stjärna får vi säga. TV-stjärna. Det senaste programmet du gjorde var ju den här Vi eller aldrig på SVT. Ja. Och snart kommer Klimatkampen. Ja, också. Klimatkampen. Precis. Och sen så vet jag att det är andra stora grejer på gång. Andra stora grejer på gång. Men också att du är ju, jobbar ju på Dior. Ja, och det ska jag komma tillbaka till. Men när jag jobbar på tv och man har den här, får ha en assistent... Så tänker jag att assistenter, det är en konst att assistera någon. Och bara så här, jag lägger mig helt platt och bara, jag gör allting som du behöver för att, och sen kan man ju skämmas över hur fort det går själv. Först när de säger så här, det här är Sara, hon kommer vara din assistent. Och man bara, men gud, jag behöver ingen assistent. Så då är det 2 minuter och man bara, Sara, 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 Sara. Hon bara, ja, jag kommer. Och det var något så härligt att få bara så här, leva för en annan person. Men det har jag också, det är också min spaning. Jag har sagt det här i podden. Ja. Det finns något så jävla skönt med att vara så här. Men jag är bara här för dig, för dina behov. Ah. Alltså det är jättehärligt. Alltså, ni kan ju förstå hur otroliga inte ska väl jag grejer jag hade i detta. Alltså det var ju det var ju oerhört lyxigt. Ah. Men det var också oerhört inte ska väl jag ha 2 personer här nu som bara ska peppa mig och 2 TV-stjärnor dessutom. Ja, det var mer än de flesta. Och Pippi och Pumba också. Ja, det var ju de också. De får vi inte glömma. Nej, de får inte glömma. Jag menar, det var ju ett jävla gäng. Konstant här, jagandes av SVT:s tängelmän ledda av Andrea Pops som, när de kom då fick vi bara kasta oss flata. För de, det var ju så här, vi fick ju vara och filma och greja hur mycket som helst så länge vi inte störde Sveriges Television. Ja. Så när de kom då var det som du som att jag och Sofia skulle spela döda. Spela isfigur. Jag kom inte in där. De försvann ju på varje stopp in i vippen. Ja, just det. Jag såg med min långa gula sovsäcksjacka så här, bland folket och bara visste ingenting. Nej. Sen såg jag ibland Faro, de höll på där borta och hade så här jättetrevligt. Jag bara, ingen täckning. Och... Så att jag kan tänka mig att det var så.
Jag visste inte. Men sen var det där sista stoppet. Och då hade liksom övertröttheten slagit in på mig. Nu är vi någonstans bara så att lyssnarna också är med på detta lite. För det kan vara svårt att fatta, men om man har lyssnat på Vasaloppet special så vet man ju då, jag åker ju 9 mil på längdskidor. Ja, och då är du ju vart någonstans då? Det, sist... det här näst sista stoppet när jag träffar er, det var ju det Hökberg. Och då är det 2 mil kvar. Nej, var det inte sista? Nej, för ni var inte på sista nämligen, för då var jag själv i mörkret. Ja, just det, för då var det inte säkert att jag skulle kunna ta emot dig. Nej. I stora turna, över det ska vi inte behöva grina, bara tänka på det. Men då var jag och Sofia, du vet man bara, en hel dag i den där bilen, börjar bli ganska trött, har trissat upp varann också till 100. Så att det är som något överslagsenergi, som, och det är olika karaktärer, och det är snygga holländare, och det är liksom, du vet, så vi möter ju dig på helt olika platser. Du har skidat i 10 timmar. Ja, genom skärselden. Genom helvetet och tillbaks. Och möter. Och på andra sidan pärleporten så står Farao Groth och Sofia Dalén och bara... Men man vet ju inte i den stunden vad du behöver kanske. Det var väl jättebra att ni var så. Alltså det var väl jättebra, men det var också jättesvårt för att veta att jag grät bakom mig. Jag hade ju lågt blodsocker. Men det var fullt här ju. Du kunde inte äta mer. Nej, för det var helt, alltså jag kände mig helt förstoppad. Du liksom smuttade i det bara någon sån här slickade lite gel så här. Ja, exakt. Det var precis så det var ju. Ja. Och slickade i sig lite gel. Ja, men då åt jag faktiskt en Snickers, kommer jag ihåg. Lapade i sig. Men det lade sig verkligen här. Ja, det Snickers i halsen. För inget, du hade ju inte... Ska jag vara helt ärlig, det var en påse grillchips och en paket Camelblå. Ja. Nej, men alltså... Nej, men det var ju otrolig backup. Och jag menar, jag tänker också, det var här vi tre... vi fann ju vänner, detta är lite av en reunion för oss tre. Ja. Alltså, för vi har ju faktiskt inte... Vilket är jättetråkigt att vi inte har tagit tag i. Men för vet du vad vi gjorde sen? Som var också så här... Det här tänker jag också... Alltså, jag tänker att... nu får ni säga om jag har fel här. Men jag tänker att jag är högfungerande dominant. Att jag jag kommer ihåg när jag blev arg på dig en gång i bilen. Ja, för jag ska också säga att jag har sett Farao. Inte bara den här glada. Jag tror du har säkert bara mest sett en glada Farao. Ja, jag har ju sett en mörka Farao. Som är såhär, titta inte på mig, prata inte med mig. Jag har inte sett den. Min men Sofia fick se allt. Jag tänker alltid så här, bara vi håller oss på tårna, vi håller oss glada typ. Och det fattar att det är också en jättestörig egenskap. Men det blev ju riktigt mörkt där ett tag i bilen. Men det är jobbigt för dig att jag har sett det här dig. Känns som en intervention nu. Hur mörkt blev det? Skulle du säga att, så här, att det var starka bilder? Nej, men du ville ju ut i bilen för att springa in i skogen och gå på dass helt enkelt. Och där hände någonting med hans linne. Han blev mörk. Och Pippi och Pumba två i Göteborg, de bara försökte vara glada. Och jag skojade lite, men då till slut så... Så gick topplocket. Och det kan man ju också förstå för Farao. Ja. Och det, men även där möts ju ni i något för att man har kanske ibland lite så problem med irritable magen. Irritable bowel syndrome. 100%. Ja. Och då, när det trycker på så trycker det på. Ja, och det borde och då, jag ju. Nej, så det här ska inte du ta på dig. Okay. Jag bara menar att jag kan tänka mig att det, nej, blev det som mörkt var, i blicken då. Ja, och det som var för mig... Det var ju att ni menar att jag är högfungerande dominant. Jag utvecklar gärna. Är ju också att jag är bra på att få, jag är manipulativ. Jag är bra på att få folk att göra som jag vill och bra på att få folk att tro att min idé är en bra idé. För en sak som jag kan tänka tillbaka med lite facit i hand, att det var inte en jättebra idé att åka hem på kvällen. Nej. Alltså det var det, det kände jag i realtid. Ja, alltså men det kände jag också väldigt mycket i realtid. Eftersom att vi alla, alltså det var inte bra. Det som jag tror att det också främst var det säkerhetsmässigt vansinnigt. Ja, för det var ju så här att som sagt, vi var ett gött gäng, vi var på Vasaloppet, jag hade åkt klart, ni hade supportat mig klart. Det hade gått 11 timmar liksom. Detta hade pågått, vi hade gått upp klockan 4:30 på morgonen. Och jag gick i mål 19:00. För jag menar, man var också tvungen att vara så långt innan. Alltså i starten. Och vi träffade Gunde och... Ja, det var Gunde, det var Clara Henry, det var liksom, det var folk så här. Men då gick jag i mål. Clara Henry tillhörde också SVT, så henne fick vara här på nåden. Ja, om hon med en kastande blick åt honom, hej. Nej, nej, hon var fram. Är det Edvin Törnblom? Jag bara, nej, Farao Groth. Hon bara, precis, roligt. Cool. Nej, hon var fram mot mig flera gånger. Ja, jag pratade mycket med Clara efteråt. Håll på nu. Nej, men i alla fall, så jag gick ju mål där någon gång efter 19 och liksom då skulle vi fixa och dona lite. Så det tog, och sen skulle jag gå och duscha. Och jag ville också, jag bara, kan inte jag bara få en öl? Typ så här, jag vill ha så här, jag har klarat loppet öl. Ni bara,
Skynda på, det var då du kom på så här, vi åker hem istället för att, vilket ju var lite så jobbigt att egentligen vårt boende var ju i Sälen. Så det var ju 9 mil tillbaka igen. Det var det, och då gjorde vi en snabb överläggning ju. Jo, fast alternativet var ju... Vi åker hem till Stockholm istället för att åka de här 9 milen till Sälen. Ja, men om man ska vara helt ärlig. Mm. Alternativet var... Det är klart att han ska gå ner i energi och i ton ibland. Bara, nej men för mig var det ju verkligen så här. Nu ska jag säga... Vad var alternativet? Jo, men det var ju såhär. Alltså, jag menar... Vi kunde åka till Sälen och sovit hos en för oss okänd familj med 2 små barn. Alltså det hade inte varit en höjdare. Nej. Och komma med våran energi och den liksom trötta lite flamsigheten. Och så de som ska här, försöka vara trevliga barnen. Jag håller med, alltså, det var ju lite dåligt arrangerat från början. Vi skulle ju haft ett boende i Mora. Där Eller i Borlänge. Vi hade kunnat sova i Borlänge. Alltså, ni får ta upp kartan, ni som lyssnar. Om det blir förvirrat här med vad allting ligger. Ja, alltså verkligen. Men... Det som då skedde var ju att det beslutades att vi åker hem här nu på kvällen. Och då körde Farao i 40 minuter innan han blev dödstrött på ett sätt som sen gjorde att Sofia, du fick köra resterande 4-5 timmarna. För att jag fick ju då inte köra, för det får man inte efter man har åkt sånt här lopp. Nej, för benen är helt... Ja, man är väldigt utmattad. Ska jag berätta något helt sjukt? Det här kommer ni inte tro sant. Nej. Men, jag säger nej redan innan. Men Sofia Dahlén... Sofia Dahlén är den enda person, förutom mig själv, som har fått köra min bil. Mm. Wow. Det är ändå stort. Du somnade ju vid ratten. Ja, jag vet. Ja, vi körde jättekort innan jag fick ta över. Ja, för det var, och då tänkte jag så, ja men ni kommer ju skifta. Men då var jag fruktansvärt trött, så jag tror jag hade fått en liten sån powernap. Ja. Och det räddade väl våra liv kanske. Ja. Men sen när du bestämde dig också för att vara vaken och vi alla tre pratade efter att du hade haft... Alltså, du hade haft kundtjänst på din telefon eftersom att din Instagram har ju aldrig brunnit så mycket. Alltså, nej, det var hög aktivitet. Du satt och skulle svara på allting. Ja, det tog ju flera timmar. The people's diva, som man kallar det. Men jag menar, jag vet ju också att det kanske... Alltså, jag vet inte hur man ska... Alltså, förhålla faktiskt, sig till. Ja, för jag måste säga så här. Om jag då har fått så här 200 meddelanden. Nej. Alltså, det var ju... Nej, men... Det var nog typ 150 meddelanden. Alltså, jag tror det var mer. Och jag hade ju ditt inlogg också, för jag var ju din sociala mediemanager. Ja. Så jag började ju svara på kommentarer. Under loppet, så jag bara, fast det var ju sjukt typ som att det vore du. Jag fick ju mycket sådana här händerna ihop. Åh, tack. Sen, Carolinas emoji-stil, är det en sån hand? Jag vet inte. Så jag bara, ja men den här serpentin-emojin typ. Men till slut slutade jag, så att du hade ju jättemycket att göra med kundtjänst. Men det här ser ju inte som en, alltså men det är ju det jag menar, att man är så oerhört så här, alltså man bara, men gud, ska alla vara så snälla och skriva till mig? Alla skriver så fina saker. Mm. Inte ska väl jag verkligen? Ja, det var jättemycket inte ska väl jag. Och då känner jag ju så här, självklart, jag vill ju tacka alla. Ja. Så jag gjorde kundtjänst i säkert 2 timmar. Ja. Det var telefonsamtal, det var sms och det var och mycket olika saker. Vad gjorde det? Att jag och Sofia Dahlén kom varann ännu närmare. Mm. Och nu ser jag henne som en honom. Ja. Nu outar jag dig. Gud, förlåt. Säger du inte? Nej. It's my secret. It's not very well kept. Men det var otroligt i alla fall. Och det känns ju jättefint att vi då möts idag här i podden. Som en reunion så här ett halvår senare. Verkligen. Alltså, jag blir så himla stressad av att Sofia har så himla många elitbögar runt sig. Jag kommer liksom aldrig nära. Du vet, då är de där. Kalle Möller, Martin Redenord. Alltså, du vet. Oj, också alla från Dalarna. Calvin, det hela Bålänge-ligan står bara back off. Som en mur. Det är fan, nej men gud vad sjukt. Det är allihopa är från Bålänge. Nej, Kalle Möller är inte från Bålänge. Han är från Östermalm. Men, ja, men där kommer jag inte in. Alltså, jo, men, där får jag bara acceptera. Varför måste man ändå säga då? För det är det som man... Varför känner du då... Liksom, kan inte du känna så? Jag är en i gänget. Vad är det jag behöver ge dig? Vad är det du vill ha för mig? Jag vill ha ett erkännande. Allt jag vill ha är en shoutout. Ja, men det kan du få. Och jag menar, du är gäst i podden. Så bara det är ju ett erkännande faktiskt. Men en grej, vi börjar om det här tjejerna i 9B och att vi är mean girls och sånt. Ett mission du hade under det här dygnet som du sen fick erkänna dig besegrad, det var ju det här. Mm. Du bara... Jag försöker verkligen ställa emot varandra. Jag försöker skapa en spricka mellan er. Vilket jag brukar lyckas med. Men jag lyckas inte. Men det är Carolina. Ja. Ja, gud.
alltså söndra och härska, det är liksom det jag ska bara... Typ, ni vägrar ju tala illa om varandra. Vi bara, ja. Nej, men det ska man ge dig. Alltså det ska man ge er båda två. Men jag tror faktiskt att här, av oss tre... Så är, egentligen, ja, men så är egentligen jag och Carolina som är mer shady ladies. Du är ju väldigt soft spoken. Alltså du är inte, du, jag tänker att du är noga med såhär, nej men jag, nej. Du, you're a principal woman. Jo men där är ju, ja, men, du och jag, Carolina, gillar ju ändå ett gott gossip. Men det gör ju vi och det gör ju vi också. Ja, men du kanske, du inte litar på mig då, Sofia. Jag vet. Nej, men så kan det ju vara. Jag tror att Sofia är, alltså, i grunden snällare, alltså mer vän. Nej, men än vad jag är och alltså, jag tror ju. Vi behöver inte jämföra oss. Vi är alla vänner. Vi är snälla. Ja. Men det som jag tänker kanske kan vara lite intressant också här om är ju det här med. Men jag skulle säga så här, förlåt, för bara, utan att överdriva på något sätt och utan att ge, så kan jag ge cliffhangern att jag sitter ju här idag med en känsla i magen av att hela min framtid vilar i Sofia Dahléns händer. Spelar hon sina kort rätt? Ja, det här är rent privat. Ja, det liv. Ja, alltså, mitt privatliv kan utkristallisera sig åt ett helt annat håll än vad jag förväntar mig om hon gör det. Men då hoppas vi att vi kan uppdatera våra lyssnare. Ja, så jag lägger ett ansvar på dig nu, ja, Sofia. Ja, men du är din egen lyckasmed också. Det ska man säga. Ja, och direkt från sig oss ansvaret för det. Nej. Direkt! Jag ska försöka... Eller så kan vi ju då liksom lämna över stafettpinnen då till Faro och säga att Amorspilar, 2023 är miraklerna så för dig kanske. Bra, ja. Jättebra. Jag tycker det är så himla intressant det här med att Faro, han är inte bara vän hos Gry Forssell med vänner, Mix Megapol, radio. Det är topp. Den perfekta mixen. Ja, exakt. Utan du är ju också en medarbetare och en högt upp sådan på Dior. Dior. Du jobbar ju med parfym. Ja. Kan du säga din titel bara? Min titel är Nordic Fragrance Ambassador. Ja, det är så kul. Alltså, det är roligt för att ni tänker att det är en ironisk underton. Det har, alltså, i ett franskt företag som bygger helt och hållet på pyramider och hierarkier så är le ambassadör är liksom det är bland det högsta man kan vara. Och du reser till Frankrike mycket. Till La France, Paris. Snälla Rilla. Vadå, är det hemligt? Nej, eller svara på frågan. Sri Lanka, Indien, Madagaskar. Jaha. Ja, du bara, ibland jag reser till Paris. Jag bara, ja. Vad gör du i Malaysia då? Malaysia har jag inte varit i, men det har varit Sri Lanka, Indien, Madagaskar, Turkiet. Alltså är det här rent privata resor eller är det nu som... Nej, det är som Fragrance Ambassador. Vi är 12 stycken från hela världen som ingår i den här gruppen. Som det? Kallas The Ambassadors. Och vi, herregud. Och vi ska ju vara då som liksom... advocates för liksom Diors dofter. Vi ska vara de som så här, som kan allt om Diors dofter. Men då får jag fråga, är du ambassador för Skandinavien? Ja. Eller som de säger på Dior, the secret of Arctic beauty defined by science, Pharaoh. Oh. Vi skrattar inte för att det finns en ironisk underton. Men det är en väldigt lustig titel. Alla titlar på engelska som tror ju sig lite på ett annat sätt än i Sverige. Ja, alla på mitt jobb är ju managers. Som man undrar vem du matchar över. Men jag menar därför, det är så, jag bara tycker också det är så, liksom, du sitter ju på den här expertisen liksom ändå för alla Diors produkter. Dofter. Mm. Men också, du älskar ju också att resa med flyget till de här ställena. Du har ju, alltså så hade du inte varit ambassador, alltså jag kan inte säga hela titeln, den är så lång. Nej. För Dior, då hade ju du varit flygvärdinna. Stuart. Ja, Stuart. Men nej, jag är inte säker på att det hade varit det. För att det är ju min absolut högsta dröm. Han har ju den. Att bli flygvärdinna. Och då tänker jag så här. Nej, men jag tänker att man, jag tror inte att man ska förverkliga sina drömmar. Nej. Jag tror att vissa drömmar ska man behålla som drömmar. Och jag har ju alltid sagt att jag är varken man eller kvinna. Jag är flygvärdinna. Jag är liksom född on behalf of the entire crew and your captain on board. Alltså det är någonting med det där, den där världen som jag, alltså att flyga med, när jag flyger, oavsett om det är till Göteborg eller till Paris, gay Paris, så är det min stora dag hela tiden. Det är som så här, det är din dröm. Organisationen Min Stora Dag ordnade så Faro 5 år fick flyga till Göteborg tillsammans med bra flyg, du vet så. Jag älskar. Du älskar ju framförallt SAS.
Det är olika. Mm-hmm. Framförallt är det ju die Deutsche Lufthansa. Ja. Since there is no better way to fly. Meine Damen und Herren, herzlichen willkommen bei die Deutsche Lufthansa und Star Alliance. Vi vinner dig en nämnden flug. Sen har vi Air France som också har lite mer flärdfull touch på det. Kör. Mesdames et messieurs, du tog l'équipage de votre commandant à bord. Nous vous souhaitons la bienvenue à bord. Air France, passe à la parienne. Merci par l'attention. Ja, jättefint. För du gillar ju Tyskland. Din idol är från Tyskland. Ja, det är hon. Helene Fischer. Ja. Jag letar just nu. Alltså det, jag kan göra det här också som en live. Grejen är så här, jag känner nu att jag är redo att möta mannen i mitt liv. Och då har jag olika grejer som jag tänker. Han får väldigt gärna. Jag riktar mig rakt ut till det så att du tittar. Vi finns på YouTube. Ja, vi är YouTubers. Du ska väldigt... Du ska helst gilla Helene Fischer. Gärna vara från Balkan. Det har jag kommit på nu sen jag var i Kroatien i sommar. Att det hade passat mig. Chivapi och... Ja, Chivapi och... Koskenkorva. Förlåt. Det är ju finskt. Alltså, culture appropriation. Koskenkorva. Finsk vodka. Jag menar den andra drycken. Skitsamma. Krusovice är väl polsk? Svartvipski. Kör. Skitsamma. Gärna från Balkan. Gilla Helene Fischer. Och du vet vad det sexigaste jag vet, på en kille, det är någon som är glad. Glad är det sexigaste jag vet. Snäll. Ja. Nej, men nej. Jag vill ändå känna lite att han kan slå mig med häpnad. Skriv alla män från Balkan som är glada, skriv en kommentar här nere. Vi har ju så många härliga lyssnare, så det kan mycket säkert finnas någon till Faro där ute, så det är bara att höra av sig. Jag tänker att jag ska gå alltså min... DM eller till oss. Verkligen. Nej, hör av er direkt till er. Jag lämnar det här i era händer. Det här avsnittet blev helt plötsligt det här kan ju bli en cliffhanger. Jag är med en gång i kvartalet och ser hur går det nu? Hur står staten? Ja. Har du fått bosniskt uppehållstillstånd? Det kan det vara en följetong. Eller så gör vi en hel dejtingsåpa på SVT Play då. Det får vi en Play-serie där du dejtar. Faros forna Jugoslavien. Verkligen. Är det en bra jobbtitel? Jag har en fråga. Far, vet du att Carolina Widerströms signaturdoft är från Dior? Ja, det är klart jag vet. Because who chose it? Who picked it out for her? Va? Han? Nordic Fragrance Ambassador. Det är någonting som ändå är en sorg. Alltså här, liksom man tror sig vara vänner. Det gjorde jag utan att Carolina visste om det. Men vilket år skaffade du din signaturdoft? Det är inte ens Dior-doft. Nej, vänta, är det en Dior? Ja, alltså Poem. Nej. Ja, Poem är Lancôme. Det är Lancôme. Åh gud, jag var helt säker på jag vill bara säga igen så här. Förlåt. Vad tycker du om Lancôme? Jag ska också säga så här. Det där var direkt i linje. Det var kapitel 2 i liksom Elaka tjejer 9B. Nej, men gud, jag var helt säker på att det var Dior. Men den har en Dior. Alltså, Poem ser ut som Dior. Ja, Lancôme, jag säger så här. Mäh. Okej. Okej. Men Lancôme, it's not Dior. Ja, tack Faro. Men då kan jag bara avsluta med att säga att man hade ju kanske förväntat sig av en vän som är ambassador fragrance Nordic Scandinavia. Så bara tipsa lite kanske till och med gav en liten. Skojar du att du inte har en hel parfym, jag kan få ett prov. Skojar du att du inte har fått en parfym? Jag har aldrig fått den. Har du aldrig fått den? Aldrig någonsin. Nej, det är nog Gry som har fått. Ja. Det där är inte det där också 9B. Jo, kille som tror han är utsatt men han är spindeln i nätet hela tiden. Nej, så det säger jag bara. Men vet ni vad? Du som har fyllt 35 här förra veckan och du inte fått parfymer i en liten sån fin påse med innan sidan. Det här blir liksom för nasty. Jag är väldigt glad att jag fick komma hit. Ja. Jag hoppas att jag får komma tillbaka. Vi är så glada att du var med. Vi hoppas att alla lyssnare också tycker det var kul med verkligen. Vår andra gäst någonsin. Ja. Faro Groth. Du är tillbaka en frisk fläkt. Det får man säga. 100%. Du är tillbaka i ett nyårsavsnitt som släpps om 2 veckor. Så då hör vi dig igen. Det ska bli väldigt fint. Vi tackar dig så hemskt mycket för att du var med. Tack för att jag fick komma. Får vi lite nynn på den här låten? Tack att ni finns. Hejdå. Hejdå! Hejdå!
Jag heter Karl Fridsjö. Kan du jättegärna bara gå in på... Och det här är en mörk historia. Han har inte bråttom, som man säger. Nej, men jag, har, nej, jag kan inte gå in. Jag har ju satt på flight mode. Du kan väl snabbt gå in. Nej, men gör det du istället, för du är så snabb. Ja, men, okay. Gå in på Podplay-appen. Gå in på Podplay-appen. Vad du nu har. Vad ska jag gå in på? Podcaster, vad eller vad lyssnar du på poddar någonstans? Nu kan jag hämta ut... Vad lyssnar du på vår podd någonstans? Går du in där? Men gör det du, jag vet inte. Nej, jag lyssnar inte på poddar. Vad har du? Du är oerhört få appar och sånt du har. Och sen kommer vi göra 269, 270. Bra! Ja, i Utbildningsradions Det var en gång en podd som aldrig började. Men träffar vi Carolina. Vi försöker... Ja, så blir det. 268 nu. Bra. Gud, jag har fått lite så afasi. Jag kallar dig Carolina Westerberg. Jo, på riktigt. Nej. Sofia Dalén och Carolina Wiberg. Nej. Men gud, det kan vara stroke. Nej, vi har round two. Och vi är live. Häng med, häng med. Nu hänger vi med.